Bilda familj och flytta ut på landet. Det är just den som drömmer. Kanske nu men. Fan vad jag längtar efter att åka hem. Det känns ju instängt överhuvudtaget. Det är klart att du gör det. Jag kan inte göra hur jag vill och springa iväg och träffa vem jag vill när jag vill och sådär. Ibland känns det som att jag skulle vilja åka härifrån. Vad är det för konstigt? Det är Dian. Vem är det? Dian. Dian, du kan inte... Det finns folk här som sover.